Denna kursen ska handla om anestesi i väldigt bred bemärkelse. Från lite lokal bedövning när man skär bort ett födelsemärke till full narkos vid öppen hjärtkirurgi. Beroende på vad våra patienter ska genomgå för ingrepp så använder vi i regel olika kombinationer och olika grader utav anestesi, analgesi, och relaxation. Under stor kirurgi ska man alltså sova, vara slapp och smärtfri. Och om vi börjar titta på sova-biten så är det ofta en dosfråga av hur mycket av våra läkemedel som vi använder. Ger vi bara lite grann så uppnår vi sedering. Och det kan vara den lilla dos läkemedel som behövs för att med bibehållen komfort kunna genomgå till exempel en skopi eller en MR. Höjer vi doserna däremot så kan vi uppnå det som vi kallar för full narkos. Ett tillstånd av djup medvetslöshet där man inte är mottaglig för några sinnesintryck. Under vissa extremfall kan vi behöva höja doserna ytterligare för att uppnå ett farmakologiskt koma och då finns det i princip ingen elektrisk aktivitet i hjärnan alls. Men det är i regel ett specialfall på intensivvården. Relaxationen är en övergående paralys. Det är alltså olika läkemedel som vi ger för att uppnå grader utav muskelslapphet. Eftersom det är väldigt obehagligt så ger vi det aldrig med mindre än att vi har försäkrat oss om att patienten är helt medvetslös. Muskelslapphet behövs till exempel vid intubation. Eller när operatörerna behöver en slapp buk för att kunna operera. Det används också vid kritiska lägen under kirurgi, till exempel under neurokirurgi när patienten absolut inte får röra på sig eller hosta till för de opererar på så känsliga strukturer, eller när ortopederna vill dra rätt en luxerad axel på någon som är ordentligt muskulös. Analgesi är att ta bort smärta och Även om den uppstår perifert, till exempel vid ett brutet underben, så uppstår inte upplevelsen av smärta förrän de signalerna når hjärnan. Det här innebär att vi kan angripa smärtan på många olika nivåer. Längst perifert ut är infiltrationsanestesi. Vi sprutar alltså in lokalbedövning under huden och bedövar nervändarna. I det här fallet så kan det vara en patient som är opererad för ett par månader sedan och nu ska man in under huden och ta bort en liten fixationsskruv eller ett stift. Eller om man skär bort ett mindre födelsemärke. Om vi sen följer nerverna mot centrala nervsystemet så bildar de här nervtrådarna tjocka nerver som vi kan se med hjälp av ultraljud eller med elektriska stimulatorer eller ibland genom anatomisk kunskap. Och då kan vi lägga en regional blockad. Vi blockerar alltså nerverna. I det här fallet så kan vi lägga en poplitea blockad för att på så sätt smärtstilla allting distalt om knät. Med god kunskap om anatomi, dermatom och innervering finns det en uppsjö av olika blockader som man kan lägga på alla ställen i hela kroppen vilket kan ge väldigt god smärtstillning. Vi kan förstås röra oss ett steg närmare hjärnan och lägga en central blockad. Och då blockerar vi nervrötterna. Om vi lägger vårt läkemedel mellan nervrörets vägg och dura säcken. ofta med hjälp av en kateter som vi låter ligga kvar, så har vi en epidural eller en EDA som vi kallar det ofta. Då kan vi genom att justera dosen blockera en lämplig mängd dermatom och på så sätt få en väldigt god smärtstillning. Den vanligaste indikationen för EDA i Sverige det är på förlossningen där det kan ge väldigt god smärtstillning. En EDA kan förstås läggas både lumbalt och torakalt och beroende på dos kan man ta olika stor utbredning det innebär att det kan användas för en uppsjö av kirurgiska diagnoser och ger väldigt god smärtstillning. Går man istället in ännu längre och lägger läkemedlet intratekalt, då blir det vad vi kallar för en spinal. Och då släcker vi ner i princip alla nerver distalt och minst istället, lite beroende på dos. Eftersom man inte vill sticka in högre än equina nivå så är detta en analgesiform som lämpar sig för i princip all kirurgi nedanför navelplan. Ett vanligt exempel är höftfrakturer där majoriteten görs i spinal. Analgesi kan också vara generell. Och Då påverkar vi receptorer direkt i centrala nervsystemet, både i hjärnan och på ryggmärgsnivå. Och Det är ett brett spektrum, från att ta ett par Panodil när man har huvudvärk, till intravenös morfin till patienter som varit med om svåra olyckor. Beroende på ingrepp och förutsättningarna både hos patienten och hos anestesiologen kan vi alltså variera de här koncepten extremt mycket. Men målet är i regel detsamma. Så hög säkerhet som överhuvudtaget möjligt så goda förutsättningar som möjligt för operatörer, men också patientkomfort och logistiska aspekter. De kommande filmerna kommer att gå in på de här områdena i mer detalj.